år och har arbetat i, flyttat till Australien och arbetat i 12 år som polis där. Hans aristokratiske far reser efter sin äldste son för att förmå honom att återvända till England. De hinner knappast träffas förrän fadern skjuts på en uteservering. Jack återvänder till London och till England, arbetar på en detektivbyrå, lider av ständig penningbrist och bråk med sina irriterade småsyskon som inte tycker om att han finns där. Och det är ju ständigt nya saker och spännande händelser som händer på den här detektivbyrån också som Jack arbetar på. I förra avsnittet så vände sig syskonen till en advokat för att pröva Jacks rätt till arvet och titeln. Ja, välkomna ombord på Skånärten Tärnan i sommar och följ med på en resa rätt igenom Sverige på Göta kanal. Vi fyller båten med kameror, mikrofoner, reportrar, musiker, artister och intressanta gäster och vackert väder. Och ni behöver bara titta på naturen, på kanalen och på alla intressanta reportage. Välkomna till Göta kanal i Sverigekanalen. Och start blir det nu på lördag klockan 20:30. Innan vi fortsätter med reprisen av Sommar vid sundet har vi ett meddelande till alla tittare i Örebroområdet. Från och med imorgon måndag utför Televerket under dagtid på vardagar reparationsarbeten på TV2-sändaren. I Örebro alltså, Örebros-sändaren. Program i TV2 som under vardagar sänds mellan klockan 07:00 och 16:00 kommer istället att visas över kanal 1-sändaren. Skulle program pågå samtidigt i båda kanalerna öppnas TV2-sändaren. Arbetet beräknas vara avslutat den 2 september. Och det här gäller alltså tittare i Örebroområdet. I repris från i onsdags, Sommar vid sundet.